Kära tittare och lyssnare, KK är tillbaka nu med Jocke Olsson. Grattis till vinsten Jocke mot Panten, 5-1, imponerande. Ja, vi har väl fortfarande vissa delar i spelet som vi känner att vi måste jobba på, men vinna med 5-1 borta mot Panten, det tar vi gärna. Ja, alltså det är ju ingenting man gör på beställning, så är det ju. Nej, det var bra. Nu har vi ju Kallinge framför oss, här vid inför en fullsatt Telenor Arena. Med makalös stämning och så vidare. Vi slog dem lätt borta. Det gäller väl samtidigt lite att skaka av sig. Så att man tror att det ska bli lika lätt igen. Ja, absolut. Det går inte att gå in med liksom den inställningen att bara för det gick förra gången. Utan det är jävligt små marginaler som gör att det blir så där. Det gäller att vi går ut stenhårt från början och jobbar för varenda meter där ute. Så här. Men vi kan räkna med ett helt taggat KK som äntrar isen här. Självklart. Jag önskar dig stort lycka till, Jocke. Och glöm inte, you never walk alone. Det är vi som är KK.